Lotta Engberg förklarar uppbrottet, mitt beslut, efter moget övervägande. Lotta Engberg berättar varför hon lämnade. Det var ett uppbrott ingen såg komma. Lotta Engberg meddelade sitt beslut tidigare år och reaktionerna lät inte vänta på sig. Chock, bedrövelse, besvikelse, folket visade tydligt vad de tyckte. Lotta Engberg om uppbrottet, mitt beslut. Lotta på Liseberg hade sänts i 20 år när TV4 bekräftade att programmet läggs ned. Svensk Dam fick nyheten verifierad av Jonathan Nordin, exekutiv producent på TV4. Lotta Engberg har efter 20 år av Lotta på Liseberg, 15 år i TV4, bestämt sig för årets säsong var den sista från Liseberg. Vi kommer sakna Lotta, men vi ser fortsatt fram emot att se henne som fortsatt programledare för Bingolotto, säger Jonathan till Svensk Dam. Det är Lotta Engbergs beslut att göra annat på somrarna framöver. Vi ser fram emot att se henne i Bingolotto resten av året och har en pågående dialog med Liseberg kring eventuell ny sommarunderhållning. Lotta Engberg, jag var ganska tydlig. I en ny intervju med Hallands Nyheter, som fick en pratstund med både Lotta och hennes parhäst Elisabeth, Bettan Andreasen, berättar stjärnan mer om varför hon valde att bryta upp från ett så pass framgångsrikt program. Det var mitt beslut efter ett moget övervägande, för jag har känt en längre period att jag vill kunna vara ledig med mina barnbarn. Jag hade fått fortsätta för Liseberg, men var ganska tydlig och jag har ju sommarjobbat sedan jag var 13 år, säger Lotta. Bettan flikar in, nu kanske jag kan få med dig till min stuga i Oslofjorden. Det har ju varit omöjligt. Lotta har 5 barnbarn, Malte, Viktor, Alma, Stella, Oskar och Arvid. Men vi tar för givet att hon också kommer att använda all ledig sommartid för att umgås med sitt livs kärlek, Mikael Sandström. Mikael har själv 4 barnbarn, och vi kan bara tänka oss familjelycka när alla möts.